Jag mossa mossa på er nu, alla människor, barnen. Nu kommer ni ihåg att vi var i Uppsala. Och i Uppsala hade det hänt någonting väldigt tråkigt. En student hade fått i uppdrag av en kamrat att läsa ett manuskript som blåst iväg över hela Uppsala. Och han tordes inte säga det där. Men nu ska vi få höra hur det gick. Vårfesten kallas det här. Men nu föll det sig så att när studenten somnade stod en liten parvel som var klädd i gula skinnbyxor, grön väst och vit toppluva på taket utanför hans vindskupa och tänkte att om han vore i den ställe som nu låg där inne i sin säng skulle han vara bra lyckad. Att Nils Holgersson, som för ett par timmar sedan hade legat och vilat på en kablökstuva vid Ekholsundsviken, nu befann sig i Uppsala. Det berodde på Bataki, korpen, som hade lockat honom med sig på äventyr. Pojken själv hade inte väntat sig något sånt. Han hade legat på tuvan och stirrat upp på timlen då han hade sett Bataki komma flygande bland de bortdragande molnen. Pojken hade helst velat gömma sig undan för honom, men Bataki hade redan märkt honom och om ett ögonblick hade han stått mitt ibland kabelöken och började språka som om han och Tummetott vore de allra bästa vänner. Så dyster och högtidligt som Bataki såg ut hade pojken märkt att han ändå hade en odygdig glimt i ögat. Han hade haft en förnimmelse av att korpen hade kommit för att på ett och annat sätt få göra sig lustig över honom. Och han hade beslutat att inte alls fästa sig vid vad han sa. Korpen hade sagt att han nog hade tänkt på att han var skyldig Tummetott någon ersättning. Därför att han inte hade kunnat tala om för honom vars brorslotten fanns. Och därför kom han nu för att meddela honom en annan hemlighet. Bataki visste nämligen hur den som hade blivit förvandlad så där som han kunde bli människa igen. Det är säkert att korpen hade trott att pojken genast skulle nappa på hans krok när han kastade ut ett sånt bete. Men istället hade pojken svarat helt avvisande att han visste att han fick bli människa igen om han kunde föra den vita gåskarn oskad först upp till Lappland och sen ner till Skåne. Du vet att det inte är så lätt att föra en gåskarn så välbehållen genom landet, hade Bataki sagt. Du kunde nog behöva känna till en annan utväg om detta skulle slå fel för dig. Men om du ingenting vill veta så nog ska jag tiga. Och så hade pojken genmält att han inte hade något emot om Bataki ville tala om hemligheten för honom. Det ska jag också göra, sa Bataki förklarat. Men inte förrän i det rätta ögonblicket. Sätt dig upp på min rygg och följ med mig på en utfärd så får vi se om det inte kan yppa sig ett lämpligt tillfälle. Då hade pojken återigen blivit tveksam, för han visste inte riktigt var han hade Bataki. Du törs nog inte anförtro dig åt mig, hade korpen sagt. Men pojken kunde inte tåla att höra att han skulle vara rädd för någonting. Och i nästa ögonblick hade han suttit på korpryggen. Därpå hade Bataki fört honom till Uppsala. Han hade satt ner honom på tak, bett honom se sig omkring och sedan frågat vem han trodde det var som bodde och styrde i den här stan. Pojken hade sett ut över stan. Den var tämligen stor och låg präktigt mitt på en vid odlad slätt. Den ägde många hus som såg ansenliga och förnäma ut. Och på en ås så låg ett fast uppmurat slott med två grova torn. Det är kanske kungen och hans män som bor här, hade han sagt. Det är inte så illa gissat, hade korpen svarat. Detta har varit en kungastad förr i världen, men nu är det slut på den ståten.
Pojken hade sett sig omkring en gång och då hade han framför allt lagt märke till den stora domkyrkan som låg och blänkte i aftonljuset med tre höga tornspiror, sköna portaler och smyckade väggar. Kanske att det är en biskop och hans präster som bor här, hade han sagt. Det är inte så illa gissat, hade korpen svarat. Här har en gång bott ärkebiskopar som var lika mäktiga som kungar och det bor en ärkebiskop här än idag. Men inte är det han som nu regerar här. Då vet jag inte vad jag ska hitta på, hade pojken sagt. Jo, det är lärdomen som bor och regerar i den här stan, hade korpen sagt. Och de stora byggnaderna, som du ser åt alla håll, är resta åt honom och hans folk. Pojken hade knappt velat hålla detta förtroligt. Kom med bara ska du få se, hade korpen sagt. Och så hade de farit och tittat på de stora husen. Fönstren hade stått öppna på flera ställen. Pojken hade kunnat titta in både här och där. Och han hade sett att korpen hade haft rätt. Bataki hade visat honom det stora biblioteket som var fullt av böcker från källaren till takåsen. Han hade fört honom till det stolta universitetshuset och visat honom de präktiga föreläsningssalarna. Han hade flugit förbi den gamla byggnaden som kallades Gustavianum och pojken hade sett uppstoppade djur genom fönstren. De hade flugit fram över de stora växthusen med de många främmande växterna och de hade tittat ner på observatoriet där den långa tuben stod riktad mot himlen. De hade också svävat förbi många fönster och sett gamla herrar med glasögon på näsan som hade suttit och skrivit eller läst i rum där väggarna var kringmurade av böcker och de hade farit förbi vindsrum där studenterna hade legat utsträckta på sina soffor och strävat med digra luntor. Äntligen hade korpen slagit ner på ett tak. Ser du att det är sant som jag säger och att det är lärdomen som är herre här i stan, hade han sagt. Och pojken hade erkänt att han hade haft rätt. Om jag inte vore korp, hade Bataki vidare sagt, utan bara en människa som du, då skulle jag slå mig ner här. Jag skulle sitta dag ut och dag in i ett rum fullt av böcker och lära mig allt som stod i dem. Skulle inte du ha lust med sådant du med? Nej, då tror jag att jag hellre far omkring med vildgässen, hade pojken svarat. Skulle du inte ha lust att bli en sån som kan bota sjukdomar, hade korpen frågat. Åh, det kunde ju vara. Skulle du inte ha lust att bli en sådan som vet allt som har hänt i världen, som talar alla språk och kan säga var sol och måne och stjärnor går i förbanor över himlen, hade korpen sagt. Åh, det kunde ju också vara roligt. Skulle du inte vilja lära dig skilja mellan ont och gott, rätt och orätt? Det vore nog väl behövligt, hade pojken sagt. Det har jag märkt många gånger. Och skulle du inte vilja lära till präst och predika i kyrkan där hemma? Och far och mor skulle allt bli fasligt glada om jag kom så långt, så hade pojken svarat. På detta sättet hade korpen fått pojken att förstå att de var lyckliga som fick ligga i Uppsala och studera. Men inte hade Tummetott då ännu önskat att få vara en ibland dem. Men så hade det råkat hända att den stora festen till vårens ära, som firas varje år i Uppsala, hade ägt rum denna afton. Och således hade Nils Holgersson fått se studenterna när de hade tågat bort till botaniska trädgården där festen skulle hållas. De hade kommit i ett brett, långt tåg med vita mössor på huvudet och hela gatan hade varit som en mörk ström fylld av vita näckrosor. Vita guldbroderade sidenfanor hade de burit framför sig och de hade sjungit vårsånger under marschen. Men Nils Holgersson hade tyckt att det inte var de själva som sjöng utan sången hade svävat med dem över deras huvuden.
Han hade tänkt att det inte var studenterna som sjöng för våren, utan att våren satt gömd någonstans och sjöng för studenterna. Han hade inte trott att människosång kunde ljuda så. Det var som ett barrsus i grantoppar, som klang av stål, som vildsvansång ute i havsbandet. När studenterna hade kommit in i trädgården där gräsmattorna stod i ljus, späd vårgrönska och trädens blad höll på att spränga knopparna, hade de stannat framför en talarstol och en ung ståtlig man hade stigit upp i denna och talat till dem. Talarstolen var rest på trappan framför de stora växthusen och korpen hade satt ner pojken på växthustaket. Där hade han suttit i god ro och hört det ena talet efter det andra. Till sist hade en gammal man tagit plats i talarstolen. Den gamla hade sagt att det bästa i livet var att vara ung och få tillbringa ungdomsåren i Uppsala. Han hade talat om det goda, fridfulla arbetet vid boken och den rika, ljusa ungdomsglädjen som aldrig kunde njuta så som där i den stora kamratkretsen. Gång på gång hade han kommit tillbaka till talet om den stora lyckan att få leva bland glada, ädelsinnade kamrater. Det var detta som gjorde mödan så ljuv och sorgen så lättglömd och förhoppningarna så ljusa. Pojken hade suttit och sett ner på studenterna som stod i en halvcirkel nedanför talarstolen och han började förstå att det härligaste av allt var att höra till deras krets. Det var en hög heder och lycka. Var och en blev något mer än han skulle ha varit om han hade stått ensam, därför att han tillhörde en sån skara. Efter talet hade sången åter ljudit och efter sången hade det kommit nya tal. Pojken hade aldrig trott eller förstått att ord kunde sättas samman så att de fick makt att röra sig och uppmuntra och glädja så som dessa. Nils Holgersson hade mest sett på studenterna, men han märkte nog att de inte var ensamma i trädgården. Det fanns unga flickor där i ljusa dräkter och fina vårhattar och mycket annat folk också. Men det var med dem som med honom själv att de tycktes vara ditkomna bara för att se på studenterna. Ibland hade det varit uppehåll mellan talen och sångerna och då hade skarorna spritt sig över hela trädgården. Men snart nog hade en ny talare uppträtt och genast hade åhörarna samlat sig kring honom. Och på detta sätt hade det fortgått ända tills det hade blivit kväll. När allt var slut hade pojken dragit djupt efter andan och gnuggat sig i ögonen som när man vaknar ur en sömn. Han hade varit borta i ett land där han aldrig förr hade gästat. Från alla dessa som var glada åt livet och såg segervisst på framtiden hade munterhet och lycka spritt sig som en smitta. Och pojken hade varit inne i glädjens land, han som dem. Men när den sista sången hade dött bort hade pojken känt hur bedrövligt hans eget liv var. Och det hade burit emot för honom att efter detta vända sig tillbaka till sina arma reskamrater. Korpen hade suttit bredvid pojken och nu hade han börjat kraxa i hans öron. Nu Tommy Tott ska jag tala om för dig hur du ska bli människa. Du ska vänta tills du råkar någon som säger till dig att han gärna skulle vilja vara i dina kläder och fara omkring med vildgässen. Då ska du passa på att säga så här till honom. Och nu hade Bataki lärt pojken ett par ord som var så starka och farliga att de inte kunde sägas högt utan måste viskas såvida man inte ville bruka dem på allvar. Ja, mer av än detta behövs det inte för att du ska bli människa, hade Bataki sagt till sist. Nej, det tror jag nog, sa pojken. För någon som skulle önska sig i mina kläder lär jag aldrig träffa på. Det kunde väl inte vara så omöjligt heller, hade korpen sagt. Och så hade han fört pojken inåt staden och satt ner honom på taket utanför en vindskupa.
En lampa brann inne i rummet, fönstret stod på glänt och pojken hade nu en god stund att stått där och tänkt på hur lycklig den student måste vara som låg och sov där inne. Provet. Och studenten sprang upp ur sömnen och såg att lampan stod och brann på nattduksbordet. Se där, nu har jag glömt att släcka, tänkte han och reste sig på armbågen för att skruva ner lampan. Men innan han hann göra det märkte han att något rörde sig borta på skrivbordet. Rummet var helt litet. Det var inte långt mellan sängen och bordet. Och han kunde tydligt se det med alla de böcker, papper och skrivdon och fotografier som belamrade det. Spritköket och tebrickan hade han lämnat kvar där och de såg han också. Men det märkvärdiga var att lika tydligt som han såg detta andra såg han en liten parvel som stod lutad över smörasken och höll på att laga sig en smörgås. Studenten hade upplevt så mycket dagen förut att han nästan hade blivit likgiltig för vad som hände honom. Han blev varken rädd eller förvånad utan tyckte att det var en helt naturlig sak att parveln hade kommit in för att få sig en bit mat. Han la sig ner utan att släcka lampan och låg och betraktade parveln med halvslutna ögon. Den hade nu tagit plats på en brevpress och satt där storbelåten och smorde sig med kvarlevarna efter studentens kvällsvard. Det märktes att han drog ut med ätningen så länge som möjligt. Han satt och välvde med ögonen och smackade med tungan. De torra brödkanterna och den gamla ostskalken var nog sällsynta läckerheter för honom. Studenten ville inte störa honom så länge han åt, men när sparven inte tycktes förmå mer började han tala med honom. Hallå du, sa han. Vad är du för en? Pojken spratt till och sprang mot fönstret, men när han märkte att studenten låg stilla i sin säng och inte förföljde honom, stannade han. Jag är Nils Holgersson från Västra Vemmenhög, sa han, och jag är en människa, jag såväl som du, men jag har blivit förvandlad till en tomte, och sedan dess far jag omkring med vildgässen. Det var en besynnerlig historia, sa studenten. Och började fråga och förhöra pojken tills han fick reda på ungefär allt vad denna hade upplevt sedan han for hemifrån. Du har det riktigt bra, sa studenten. Den som ändå vore i dina kläder och fick fara bort från alla bekymmer. Bataki, korpen, stod utanför på fönsterbrädet och när studenten sa detta knackade han med näbben mot rutan. Pojken förstod att han ville väcka hans uppmärksamhet så att han inte måtte försumma sig om studenten skulle säga de rätta orden. Och inte vill du vilja byta med mig, sa pojken. Den som är student kan väl inte vilja vara något annat. Detsamma tänkte jag i morse när jag vaknade, sa studenten. Men du skulle bara veta vad som har hänt mig idag. Det är riktigt slut med mig. Det vore sannolikt det bästa för mig om jag fick fara bort med vildgässen. Pojken hörde på nytt Bataki knacka på rutan och själv fick han både yrsel i huvudet och hjärtklappning för det lät ju nästan som om studenten skulle komma att säga de rätta orden. Jag har talat om för dig hur jag har det, sa han till studenten. Tala nu om för mig hur du har det. Och studenten var väl glad att få någon förtrogen och berättade ärligt vad som hade hänt honom. Det fick väl gå över med det andra, sa han till sist. Men vad jag rakt inte kan lida, det är att jag har bragt en kamrat i olycka. Det vore mycket bättre för mig om jag vore i dina kläder och fick fara omkring med vildgässen. Bataki hackade häftigt på rutan, men pojken satt stilla och tyst en lång stund och bara såg rätt framför sig. Vänta lite, du ska snart få höra av mig, sa han med låg röst till studenten. Och därpå gick han med lite dröjande steg bort över skrivbordet och ut genom fönstret. Just när han kom ut på taket steg solen upp. Och det röda morgonljuset strömmade över Uppsala.
Det lyste och blänkte ifrån alla tinnar och torn, och pojken måste säga till sig själv än en gång att detta var en riktig glädjens stad. Vad är det åt dig, sa korpen. Nu har du gått miste om att bli människa. Jag bryr mig inte om att byta med den studenten, sa pojken. Jag fick ju bara ledsamheter för de där bortblåsta papprens skull. För dem behöver du inte göra dig några bekymmer, sa Bataki. De kan jag skaffa tillbaka. Nog tror jag att du kan det, sa pojken. Men jag är inte säker på att du gör det. Jag vill allt först vara trygg för den saken. Bataki sa inte ett ord. Han bara spände ut vingarna, for åstad och kom snart tillbaka med ett par pappersblad. Han for nu en hel timme fram och tillbaka, lika flitig som en svala när hon drar ler till nästet, och förde det ena pappret efter det andra till pojken. Så där, nu tror jag att du har fått nästan alltihop, sa han till sist och ställde sig flämtande på fönsterbräd. Tack ska du ha, sa pojken. Nu ska jag gå in och språka med studenten. I detsamma kastade Bataki en blick inåt rummet och såg hur studenten stod och ordnade och slätade pappren. Du är då det största nöt jag någonsin har råkat på, for Bataki ut mot pojken. Har du gett studenten handskriften? Då behöver du inte gå in till honom. Han kommer aldrig mer att säga att han vill vara en sån som du. Pojken stod också och stirrade på studenten som var så glad att han dansade runt i sitt lilla rum i bara skjortan. Och så vände han sig till Bataki. Jag förstår allt, Bataki, att du har velat ställa mig på prov, sa han. Du tänkte nog att jag skulle lämna Mårten Gåskarl och att sköta sig ensam på den här svåra resan så snart jag själv kunde få det bra. Men när studenten talade om sin historia kom jag att tänka på hur fult det var att svika en kamrat, så det ville jag inte göra. Bataki började krafsa sig i nacken med foten och såg nästan förlägen ut. Han kom sig inte för att säga något utan flög bara med pojken raka vägen tillbaka till vildgässen. Då sover vi ikväll också. Det var väl en bra historia om kamratskap och att man tar ansvar för sina kompisar och inte utnyttjar dem för sig själv och sina egoistiska krav, va? Tycker ni inte det? Då träffas vi imorgon.